Vida fluffiga klänningar och kjolar, getingmidja, strutformade BH-ar, nylonstrumpor och långbyxor för kvinnor och så ett ungdomsmode som virvlade in från Amerika. Ja, på 50-talet blåste nya friska vindar i modevärlden. Det fanns ju väldigt mycket vackra klänningar i vackra tyger. Sen var det ju liksom en ny tid med häftig musik och häftig design även för övrigt. Och det är en tid som vi känner igen oss i idag fortfarande. Det var också då som fabrikssydda konfektionskläder blev allt vanligare och i hemmen gick symaskinerna varma. Det här var ju en tid när antalet hemmafruar ökade medan mannen arbetade. Och då var ju inte i alla sammanhang ekonomin så god, så att sy och hemsydda kläder, det var ju väldigt utbrett. Alla 50-talsplagg som nu visas på Nordiska museet har en historia som man kan ta del av på utställningen. De jeansen som vi ställer ut här har ägts av en flicka som heter Inger som var 17 år när hon köpte dem. Och hon berättar att hennes föräldrar var inte så förtjusta i det. De tyckte att hon skulle ha kjol och hon hade dem bara på sommarlovet. Håll min hatt, var är skorna? Hämta broschen i mitt skrin. Snart så ska jag möta Augustin. 50-talsmodet attraherar ju även yngre generationer. Min mamma har alltid burit massa vintagekläder och de där härliga kjolarna stack liksom ut med sina fantastiska tyger och vidden ur hennes garderob. Och då tänkte du att du ville också ha det, eller? Ja, det var ju de finaste klänningarna. Det var ju de som var mest som klippdockorna, som prinsessorna på TV. Det var liksom klänningsklänningar.